som är färdigkvalificerade för OS. Ja, det är en bra inledning. Två vassa huvud bakåt. Fin synkro. Execution, 8.5, 8.5, 8, 8.5. Synchronization, 9, 8.5, 9, 9, 8.5. Ja, stilfullt. De halver på hoppet och 9 på synkron. Representing France, Damien Seyli and Mathieu Rosset. Här har vi Europamästaren på 3 meter. Visade upp en otrolig form igår. Nu hoppar han synkro tillsammans med Seyli. Och de inleder också med huvud bak till peak. Ja, ingen större fel på det där. Seyli har lite orent nedslag, men annars är en jättefin synkro. En bra inledning av Frankrike. Vi ser som han var med och tog guld första dagen i team-event. Han tog brons på ettan. Guld då alltså igår också på 3 meter individuellt. Ja, 7.5-8 på hopper, 8.5 på synkron. Tyskarna då, Hausting och Feck. Även de huvud bak till peak. Hausting närmast i bild. Var tvåa igår. Endast 2 poäng efter Mathieu Rosset. Ja, härligt. 2 vassa hopp. Bra synkro hela vägen. Execution, 8.5, 8.5, 8.5, 9. Synchronization, 9, 9, 9, 8.5. Ja, 9 även här på synkron. Upp i ledning med 52.20. Representing Ukraine, Oleksiy Prigorov and Ilya Kavashin. Backdive fight. Har vi Ukraina. Prigorov och Kvasha. Vi var bakåt dem också. Ja, de fixar till det bra. De såg inte riktigt synkade ut när de sticker iväg. Det går av lite annorlunda teknik när han går in i piken. Så det såg lite vanskligt ut. Men de fick till det bra på slutet. Vassa nedslag. De halver på hoppet, 3-9 får de med sig på synkron. Ryssarna då, Kuznetsov och Sakharov. Hur var bak till peak de med? Avslutar den här första omgången. Sakharov närmast i bild. Ja visst, jättefint. Ryssarna som har den tuffaste serien i den här finalen. Execution 9, 9, 8.5, 8.5. Man använder sig båda av 3 bakåt och 4.5 framåt. 9.5, 9, 9. Ja, då får vi gå upp i ledning. Det kommer inte skilja så där jättemycket efter de 2 första rundorna. I och med att svårighetsgraden är begränsad. Ja, då går vi vidare. Andra omgången. Herrarnas 3 meter synkrofinal.
Vitryssland i Sandre Peak och det gör de bra. Det är en aning i avstånd mellan de två. Men så är det två bra i Sandra. Synchronization. 8.5, 8.5, 8.5, 8. Ja, 8.5 överlag. Team Italy. Rivers 9 foot height. Bröderna Marconi, det är Sandre Peak de också. Storebrorsan som räknar. Ja, det där såg inte så bra ut. Det såg ut som... Ja, det ser lite trubbigt ut när de sticker iväg. Båda två får inte till nedslaget alls. Det är Nikola som fastnar i satsen lite grann. Har lite problem med svikten. Execution. 5.5, 8, 8, 8. Synchronization. 8, 8, 8, 8, 7. Synchron får med sig i alla fall. Lite lägre på hoppet. Team Netherlands. Riverside. Meiro de Bruin. De väljer också i Sandre Peak. Problem med satsen. Det är väldigt vingligt ut på svikten. Skiljer det direkt i synkroniseringen också. Domarna dömer ju inte bara hoppen utan även arbetet på svikten. Satsen fram. Allting ska vara synkroniserat. Men får till det och landar samtidigt. Två hyfsade i sandar. Åter på synkro och lite läge på hoppet. Britterna då, i Sandre Peak de också. Ligger trea. Ja, klockrent. Två vassa hopp. Jättefin synkro. Höga, fina hopp. Vassa ner. Ja då, 8, 8.5. Team France. Strax över 100 poäng. Mathieu Rosé, Céline Damien. Frankrike, Tyska i Peak. Ja, synkron bra. Jag tycker jag ser Celys tyska vrider sig lite grann i nedslaget. Execution. Till höger här. Man släpper hållningen, vrider till lite grann. 8.5, 8.5, 8.5, 9, 9. Det viktigaste är synkron, det där är fem domare. 8.5 och 9 också. Tyskarna, de har också valt tyska Peak. Det är bra, men det är samma här. Jag tycker Haustins tyska är lite oren. Execution. Till vänster här. Starten är bra på båda. Fina nedslag.
Men ingen större miss. Lite lägre på hoppen. 9 på synkron. 105-00. Ukraina. Kvasha Prigorov i Sandri Peak. Ja, det är bra. Men Kvasha har lite problem i början. Hoppar inte riktigt lika högt som Prigorov. Execution, 8.5, 8, 8, 9. Synchronization, 8, 8.5. Ja, problem. 8.5, 8, 8. På vägen ner där. Stämmer att han hamnar lite före också. Det är små, små detaljer. Det är svårt för domarna att se allt. Men är ner till 8 på synkron, 8, 8.5. Ryssland avslutar andra rundan. Med ett snyggt hopp. Lite ovanligt på trean. En av målet med halvskruv. Ja, vad snyggt. Hon går inte in i markeringen riktigt samtidigt. Men Jenny ligger lite efter. Execution. 9, 8.5, 8, 8. Synchronization. 8.5 from all judges. Men det är bra ner på båda. Lägger sig på en andra plats. Ja, det gör de bra. Nikolas 3.5 framåt in lite längre till högre bild. Han tånar utanför faktiskt lite grann. Vilket gör det svårare att vända upp hoppet. Han synker bra hela vägen. Åter på synkron, 7.5 på hoppet. Det blir 70 poäng ändå. De Meijer och De Bruyne ligger 7, fortsätter sin serie med 2.5 framåt med helt skruv i peak. Ja, de sätter i hoppen bra. Det ser lite vingligt ut i satserna. Inte fullt kontrollerat. Ser lite osäkert ut. Korrigerar ordentligt med både armar och axlar för att försöka få upp hoppet ordentligt. Den är ganska så vassa ner som sagt. Ja då, 72 poäng. Storbritannien. Robinson Baker och Mears. 2.5 målbärgare med 1.5 skruv i peak. 3.3. Ja, lite miss här. Robinson Baker längst bort i bild. Går iväg lite tidigare. Och Mears tappar sin lite grann i nedslaget. Execution. 7, 6.5, 6.5, 7.5. Synchronization. Här ser man lite skillnad. Men över 70 poäng i alla fall. 7.5. Han har med sig 3.3 i svårighetsgrad. Så det blev en hel del poäng ändå. Sely och Rosé. 3.5 tyska gruppering. Rosé har sett väldigt säker ut på sina hopp, men Damien har inte riktigt haft nedslagen med sig. Men det här gör de bra. 3.5 tyska, det är 3.4 i svårighetsgrad. Och det här gör de bra. Skiljer en aning när de går ur hoppet, men det hinner knappt uppfattas när man sitter som domare.
Så Li håller sitt hopp lite grann för hårt. Men över 80 poäng. 180,78. Team Germany. Forward. Tyskland kontra med en 3,5 framåt i peak. Har en liten ledning över ryssarna inför här hoppet. Ja, det är bra. Men både Ukraina och Ryssland har valt att lägga på en volt till på framåtrotationen. Det här är ett ganska så enkelt hopp i sammanhanget. Men de gör det bra. Samma teknik i satsen. Bra synkroniserat hela vägen ner. 184,05. Ukraina väljer också som fransmännen att göra 3,5 tyska gruppering. Ja, ryssarna också valt att avsluta med i den här omgången. Ja, Prigorovs tyska närmaste bild tycker jag alldeles för nära. Det bör domarna dra för, den är alldeles för nära. Execution 6 7 7 1/2 9. Synchronization 8 8. Han känner det själv också. Han är lite passiv när han går ur den. Och lägger sig på ett underslag. Ja då, men 3 och 4 svårskrad ger nästan 80 poäng i alla fall på det. Ja, domarsiffrorna gick från 6 poäng upp till 9. Ryssland, samma hopp då alltså. Tränar tyska gruppering. De avslutar den tredje rundan här. Det är bra, även om Sakharov tappar sitt hopp lite grann på över. Det är en otroligt bra synkro. Sakharov lite längre. Execution 7,5, 7,5, 6,5, 8. Synchronization. Det ser starka ut. Över 80 poäng upp i ledning, 185,40. And that completes the third round of dives and brings us to the halfway point. Current standings are once again on the scoreboard. Ja, Ryssland. Knapp poäng. Eller drygt poäng för Tyskland. Vi är strax tillbaka med fjärde omgången. Vitryssland inleder den med 3,5 volt framåt i peak. Ja, där är lite skillnad faktiskt. Caraglio. Inte riktigt lika tajmad med svikten, så det skiljer ganska betydligt i höjd faktiskt. Mm, 6,5 och 7, 7,5%. Och lite högt på synkron faktiskt. Marconi fortsätter med 2,5 volt framåt med dubbelskruv i peak. Ja, en jättemiss. Nikola missar sin dubbelskruv totalt. Ja, se vad domarna säger. Man har väldiga problem med sina satser. Man har inte fått till en enda idag. Ja, så kan det gå. Men sviktarbetet är A och O när man gör såna här svåra hopp. Ja, 2,5. Bara 50 poäng drygt på det hoppet. Definitivt borta från medaljstid. Holland, 3,5 i peak.
syn på nedslagen. De var bra synkade. Både i start och luftfärd. Men drar inte i hoppen ordentligt. Det blir lite avlag. Jag ser ni piken på De Bruyne också. Den är inte speciellt vacker. Men faktiskt så syns det inte speciellt mycket från sidan där domarna sitter. Det är tur för en del att inte den här idrotten bedöms framifrån. Storbritannien ligger femma. 2-0 med dubbelskruv, samma som Italien missade. Ja, det är synd. Mears missas in på överslag, annars är det väldigt bra. Och det är start och luftfärd. Fint tempo i hoppningen. Kicka på samma ställe. Execution. 6, 7, 7.5, 7.5. Men Mears drar in huvudet lite grann när han ska ta ner hoppet och då rullar det över. 8.5. Ja, 7, 6 och 7 fick han på sitt hopp. Baker 7.5. Och till höger på synkron. Celio Rosé ligger 4. 3.5 vid peak. Lite mindre svårighetsgrad, 3-1. Ja, de gör det bra. Även om Matthew gör sin något längre ut så är det bra synkro. 2 bra, 3.5. Execution. 8, 8.5, 8.5, 8. Synchronization. 8.5 from all judges. Ja, kan mycket väl ta ytterligare en medalj för Frankrike i den här tävlingen. Helt klart. Nästan 80 poäng. Team Germany. 2.59. Då ska det skruvas igen. Tyskland väljer att göra 2.5 framåt med dubbelskruv. Ligger 2 efter Ryssland. Ja, det där är inte så mycket att snacka om. Det är 2 jättefina dubbelskruvar. Synkron är stort sett felfri tycker jag. Execution. Borde bli ordentligt höga siffror. Både på hoppen och på synkron. Det är Hausting som missar sin lite grann på över. Men där ser ni nästan 90 poäng. Ja, man har inte råd att missa mycket i såna här sammanhang. Se vad Ukraina kan kontra med. Nu ska de snurra. 4.5 volt framåt. 3.8. Ja, det är bra. Starkt att klara av ett sånt här svårt hopp i synkro. Snurra lika fort båda två. Prigorov inte riktigt färdig när han går igenom vattnet. Kvarsar sig lite vassare. 3.8 är svårighetsgrad, över 90 poäng. 2.74.50. Team Russia. Back. 3.5 somersaults with turn. Ryssland avslutar fjärde rundan. Svårt hopp. Bakåtrotation. 3.5 varv. Det ger 3.5 i svårighetsgrad. Enda laget som använder det här hoppet. Ja, Evgeni missar sin lite grann. Synkron är väldigt bra. Så det ska inte påverka synkrosiffrorna så mycket även om de missar nedslagen. Båda går lite grann över. Ja, över 80 poäng, men de halkar efter lite grann. 2.67.30. Vi är tillbaka och ska inleda den 50 och näst sista omgången i den här synkrofinalen 3 meter. Spännande final.
speciellt upp i topp 4. Har turats om och tar ledning under hela finalen. Vitryssland inleder den här 50 rundan med 200 bak till peak. Synkron okej, men får inte alls till hoppen. Execution 6 and a half. Sen är bra synkro. 5 and a half. Synchronization 8 7 and a half. Nedslagen lite stänka. Sen ena under, den andra över. Det blir lite lägre siffror, 7 och halver. Hoppen 5 och halv och 6 och halv får med sig. Ja, Italien då. Tyvärr hoppade bort sig i förra rundan, missade dubbelskruven totalt. Nicola Marconi, den äldre brorsan, missade skruven. Fortsätter med 200 tyska i pick. Ja, det kan de. Jättefin synkro, bra. Hoppning också. Execution 7 7 1/2 7 1/2 7 1/2. Man missade för grovt i förra rundan för att kunna ha någonting med medaljen att göra. 73 poäng. De Meijer och De Bruyne från Holland. Ligger sexa. 2,5 framåt med dubbel skruv i pick. Ja, vad problem där också. Det där är ett nollhopp faktiskt. Väldiga problem i satsen. De Meijer längst bort eller till höger bild. Där ser ni på att missa svikten totalt. Och då finns det inte en möjlighet att göra ett sånt här hopp. Och i och med att det landar med både fötter och armar samtidigt så är det ett nollhopp. Ja, vi får se vad överdomaren säger. Så att den ena missar sitt hopp totalt. Det blir noll överlag. I och med att den ena inte utför det hoppet som står på listan. Ja, märkligt. Ytterligare en grov miss på samma sorts hopp. 2,5 med dubbelskruv. Storbritannien då. 3,5 tyska gruppering. Hoppat bra. Det var en miss. En synkron kan bli rätt bra ändå, för båda går på över. Här var de lite övertaggade. Bra tempo i rotationerna, men inte alls med. Men båda går över, så synkron bör bli bra ändå. Mer skog ganska mycket mer över, så vi får se vad domarna säger. 7,5. 5,6,5 på hoppen. 320 drygt. Ja, det blir svårt för dem när det gäller medaljer. Sully och Rosé. 3,5 målbergare gruppering. Ja, det är Rosé som missar. Satte den ordentligt bra igår. 3-metersfinalen, men den här är han inte med på. Släpper den grovt på överslag. De inleder bra. Men Rosé sticker ut sin för sent. Ja, 6 och 7 poäng på hoppen. 6,5-7 på synkron. Ja, tyskarna, de väljer samma hopp. 300 målbergare, gruppering. Tappade sin ledning mot ryssarna förra gången.
Ja, då, synkron är bra. Nedslagen kan de göra bättre. Känner Hausting också. Ganska grovt intramp där också. Hausting till vänster. Execution 7.5, 7.5, 6.6. Det är bra hela vägen fram till nedslaget. Det stämmer inte riktigt. En åtter på synkron ger nästan 79 poäng på det hoppet. 3.50. Ukraina är det som leder och de gör 2,5 med dubbelskruv. Se om de kan lyckas med det här då. Ja, inga som helst problem. Prigorovs närmast är något längre ut, men det är ett fantastiskt hopp. Man är 92 poäng i förra omgången på sin 4,5. Och här kommer också bli ordentligt med poäng. Tre och fyra är svårighetsgrad. Och det ger nästan 87 poäng. 3,61. Ryssland då, som ligger trea. Kontra med en tränare Mollis. En tiondel mer i svårighetsgrad. 3,5. Ja, det är riktigt bra, men Sakharov missar sin lite grann på över. Så det kommer bli lite lägre än vad Kuznetsov-Mollis ger. Men det är bra i starten, bra i luftfärd. Sakharov sträcker sin lite senare. Då skiljer det lite grann just när han går igenom vattnet. 8,5. Så läge på hoppen. 7,5, 8. 8,5 på synkron. 3,51. Lägger sig tvåa. Ja, 10 poängs ledning för Ukraina. Jämnt mellan Ryssland och Tyskland. Andrei Pavlov. Ja, det kommer bli tight. Belarus. Forward 2,5 somersaults. Ett litet hopp ner till Frankrike som låg fyra. Sjätte och sista rundan då. Vitryssland. Karolio Pavluk. Tvåna framåt med dubbelskruv i peak. Ja, de har också problem med det här. Det är tredje gången vi ser en miss just på det här hoppet. Och det är också på den höga svikten de har haft problem. Jag vet inte om det är någon tillfällighet. Execution. Men det är en grov miss. 3,56. Ja. 3,56 slutar de på. Nicola and Tommaso Marconi, Italy. Ja, nu ska vi se om Nicola kan få till sin sats. Väldiga problem i den här tävlingen. 200 målbergare med 1,5 skruv. Nicola längst bort i bild som missade sin framåtskruv. Nej, jag vet inte vad som händer. Jag har inte kunnat göra ett hopp i den här tävlingen förutom deras bakåt-hopp de hade. Det är någonting som inte stämmer helt enkelt. Oh. Execution. 7.6. Ja, han vill bara helst glömma den här tävlingen. Aldrig sett han sådär överhuvudtaget någon gång och på länge den här killen. Ja, vi går vidare till Holland. Det är Meijer de Bruijn. Tvåna tyska i peak.
hade nollhopp förra omgången på sin dubbelskruv. Okej. Två bra 2,5 tyskar. Började lite knackigt, de gungade lite olika. Men det ordnar upp sig. Det blir ganska så bra. 2,5 tyskar är ett av de enklare hoppen man kan göra. 3,0 i svårighetsgrad. Ja, 308 med ett nollhopp. Vi får se två stycken 4,5 i den här omgången. Storbritannien och sen Ryssland som avslutar. Nej, missar i slutet. Kanonbra synk både i starten och i luftfärden, men nedslagen är de inte riktigt med på. Robinson Baker till höger missar på över och mer sliter på under. Ja, men 3,8 gäller ändå lite drygt 70 poäng, 3,90. Damian Silly. Frankrike då, ligger fyra och avslutar med 2,5 bakåt med 1,5 skruv i peak. Ingen dålig avslutning, även om Sely missar sin lite grann på överslag så är det riktigt bra här. Execution 8877. Men det kommer inte att räcka för någon medalj om det inte händer något väldigt dramatiskt. De tre följande lagen som är kvar. Den avslutar 404. Patrick Housley and Stefan. Tyskland ligger trea. Nu har man någon poäng efter. Avslutar med 2,5 målbergare, 1,5 skruv. Och det är en jättefin avslutning av tyskarna. Kraftfullt, det är högt, det är bra synker och hela vägen. Execution. Två vassa nedslag också. Det här blir ordentligt med poäng. Ja, fin avslutning av Tyskland. 83-16, 4-33. Oleksiy Prigorov and Ilya Kovashin, Ukraine. Reverse, 2,5 somersaults, 1,5 twists, punch. De hade en 10-poängsledning. Ukraina, de avslutar också med 2,5 målbergare med 1,5 skruv. Ja, Kvartsa missar ju sin och han gör det ganska så grovt också. Har inte balansen med sig. Får inte riktigt igång hoppet. Kvartsa till höger bild. Fastnar på svikten. Han är inte tajmad med armsvingen. Och då blir det ingen rotation i hoppet och det går ganska så grovt under. Se hur mycket det påverkar synkrosiffrorna. Ja, de går inte förbi tyskarna faktiskt. 4,32. En poäng. Och de tappade rejält där. Ja, då har ryssarna chansen. De avslutar med svårighetsgrad på 0,5 mera. 4,5 volt framåt. Och det här kan de. Ja, visst. Det här tar de hem. Det är ingen tvekan.
två riktigt bra 4,5. Det är mäktigt att se det i synkro. Det här ska inte vara någon tvekan, det här borde de ta hem. Ja, visst. Med lite drygt 10 poäng tar de hem där EM-guldet. 3 meter synkro. 4,45. Ja, starkt. Både Tyskland, Ukraina och Ryssland har turats om hela finalen igenom. Gått upp och ner i ledning, fram och tillbaka. Men Ryssland drar det längsta strået med en sån här avslutning. De konkurrerar ordentligt när det gäller OS-sammanhang också, om de hoppar så här. Ja, där är de ordentligt nöjda med. Liten revansch också från individuella 3-meters tävlingen.